Hej, jag heter Alexandra Nilsson och jag är här för att presentera till er vår nästa akt. Men innan jag gör det så vill jag tacka er som har kommit hit för att visa ert stöd. Under tider som dessa så är det så oerhört viktigt att göra det man kan. Nej, jo, att göra det man kan. Ingen kan göra allt, men alla kan göra något. Så genom att äta lite god mat, beställa in lite dricka, så bidrar ni till läkaren. Men alltså, vad fan är det här? Ser ni hur vit jag är i ansiktet om man jämför med halsen och dekolletaget? Och jag som har haft hur mycket solpuder som helst, ändå är jag helt likblek. What the fuck? Ja, jag hinner fixa det. För att vi ska nu iväg. Jag ska vara konferensier för en välgörenhetsgala. Och jag fick precis manuset. Så att jag har haft typ 2 timmar på mig att förbereda mig. Men jag känner lite så här, skitsamma. Det blir vad det blir. Men alltså, gud vad jag är blek. BRB. Så, nu är vi på plats där den här galan ska hålla hus. Den här välgörenhetsgalan ska vara, eller planen var att den skulle vara utomhus, men det är ju snökaos. Så de har ju liksom satt upp som ett litet tält där vi ska vara. Och jag har bara på mig en liten tunn skjorta, och så tog jag med mig på så här öppna pumps. För jag tänkte, ja men det blir snyggt, det kommer matcha. Men det kommer bli så jävligt kallt. Men jag har ju också fått mitt manus, och det är inte jättelångt. Så jag kommer inte heller behöva stå där ute speciellt länge. Så det kommer nog gå bra. Det är lite rörigt. Det är lite kaosartat. Inga tider som jag fått är korrekta. Men jag antar att det så här är showbusiness. Det kommer bli jättebra det här. Ta det som det kommer. Jag kommer ta ett litet glarre innan så blir det ännu bättre, ska ni se. Så proffsen gör, har jag hört. Här har vi Martin som fixar hela det här eventet. Ja. Och kolla hur dyr han är, snälla. Vi har Prada-väska, Prada-slips, 10 000 sa det att det kostade. Nej, men 7 kanske. 7. Prada-skjorta. Är byxorna också Prada? Nej, det är ett låg budget, det är hopp. Åh gud, vad pinsamt. Men skorna däremot är ju Prada. Men det är det, det är. Och var kommer kalsongerna ifrån då? Om du har på dig några. Hilfiger. Ja, det är helt okej. Bra outfit. Nu är det dags. Jag har nog aldrig gått på flaskan så här tidigt. Nej, gud, locket får på. Så, nu. Är alla fulla som är här? Det känns lite som det. Fyllefest. Skålar ni? Nej, men, hallå. Äter jag på eller? Ja, det smakar som det. Snälla! Jag heter Alexandra Nilsson och jag är här för att presentera vår nästa akt. Men innan jag gör det så vill jag bara tacka er så oerhört mycket att ni har kommit hit trots vädret. Jag vet hur det är att lämna en skön, mjuk, varm soffa när det är så här ute, men vi gör rätt någonting riktigt bra, för vi är här utav en anledning, och det är ju för att vi alla vill hjälpa till. Ingen kan göra allt, men alla kan ju göra något. Ja, applåd. Kom igen, kom igen. Tack så. Och då, hur gör man det? Jo, helt enkelt. Ni ska äta gott och dricka gott. För de pengarna kommer gå till Läkare utan gränser. Så att de kan hjälpa de krigsdrabbade utom i världen. Ni har, ja precis, vi vill ju hjälpa till och ni vill ju äta. Och ni måste vara törstiga också. Så, vi har ju lite skyltar runt omkring där det finns QR-koder. Och det funkar ju så att ni tar upp era mobiltelefoner, siktar dem mot QR-koden och så kommer ni få upp de nummer som ni behöver, helt enkelt. Det är superenkelt. Så, med det sagt, så då vill jag ju snart, eller nu, presentera Julia Frey. Och ja! En applåd till! Julia Frey, hon slog ju igenom med dunder och brak som programledare tillsammans med Kakan Hermansson.
Och inte långt efter det så fick hon ju sig ett eget gig för Ink Master Sverige. Som sångerska är hon också erkänd av en samlad kritikerkår. Och vi är så oerhört glada och stolta att hon är här idag för att framföra några av hennes senaste låtar från hennes EP. Så en stor varm applåd för Julia Frey med band. Ja, inte fan är man fager just nu, men fager kommer jag bli imorgon. För jag har precis applicerat den här sovmaskan som innehåller snigelsläm. Jajamän, ni hörde rätt. Snigelsläm is the shit. Alltså alla använder det, det är bara haka på. Nej, men på riktigt, snigelsläm är verkligen jättepopulärt. Det kommer ju från Korea och nu har det äntligen blommat ut här i Sverige. Och det känns ju som att det är det enda folk snackar om. Och den här masken som jag har klickat hem från Lyko stimulerar cellförnyelsen i huden. Så när man vaknar upp imorgon sen så kommer huden se helt flawless ut. Och den här delen nu är ju faktiskt i ett betalt samarbete med Lyko. För jag har ju klickat hem några av mina favoriter. Bland annat snigelmasken. Men lite annat också som jag ska ta och visa er. Och innan jag gör det så ska ni få en rabattkod. Alexandra15 är koden. Ger er 15% rabatt. Giltig i en vecka från och med nu. Så det är bara att passa på att använda er utav den. Ifall ni behöver förnya någonting i skåpet. Eller klicka hem det som jag visar. My baby, my lover. Alltså jag är ju besatt utav retinol. Jag vet inte hur många gånger jag har pratat om retinol. Men den gör all skillnad i världen på huden. Om ni går in på Lykos hemsida och kollar in recensionerna om den här. Alltså ni kommer vilja köpa en hel låda. För att man vill inte att den ska ta slut. Men samtidigt, den är väldigt dryg. Så att en sån här liten flaska håller väldigt länge som tur är. Och vad det här är, det är ett serum som du ska använda på natten. Jag använder inte på dagtid för att den är ganska stark. Och det den gör, det är att den helt enkelt suddar ut tunna små linjer. Alltså den är helt sinnes. Alltså det är magi. Och man kan ju tycka att den är lite pricey. Men det, den är fan värd. För alltså den här gör verkligen skillnad på huden. Och sen är den dryg. Det som urskiljer det här serumet från andra på marknaden. Det är att den absorberas in i huden väldigt, väldigt fint. Och lämnar huden jättemjuk. Och jag har också läst att väldigt många som har känslig hud också kan använda den här. Att man inte blir irriterad. Vilket man annars lätt, eller kan bli av andra retinolserum. Så den här är väldigt skonsam och väldigt bra. Och nu kommer jag visa. Oj, oj. Ryktet säger att det här är världens bästa ögonkräm. Och det kan nog bero på att den innehåller massa C-vitamin. Vilket är fantastiskt bra ifall du vill sudda bort de här ringarna under ögonen. Jag brukar tänka hudvård i tre steg. Det är C-vitamin, det är återfuktning och det är retinol. C-vitamin, det ljusar upp, tar bort eller suddar bort pigmentfläckar. Piggar upp under ögonen. Fantastiskt mot skadorna som solen har gett oss. Sen återfuktning, ja, för vi måste ha fukt i huden såklart. Och det hjälper ju bland annat snigelsläm med. Och sen retinol på kvällen. Lite starkare för att sudda bort de här spåren utav vårt liv. Så skulle jag tänka ifall man vill förnya sin hudvårdshylla och inte riktigt vet vad man ska beställa eller hur man ska tänka. Så det är alltså C-vitamin, återfuktning och retinol. Då är du klar. Lyko har ju ett väldigt stort och brett sortiment som ni säkert vet, och de har ju också smink. Så jag passade på att klicka hem två utav mina makeup favoriter, vilket är bland annat den här pennan från NYX. Jag har ju visat den flera gånger tidigare, men det är den jag använder för att få till mina lätta, fluffiga ögonbryn, som jag får så himla många komplimanger för, och de tackar jag och tar emot, för alltså det har ju blivit stor skillnad på mina bryn. Alltså om vi jämför mina ögonbryn för bara 5 år sedan versus nu, kan vi liksom bara notera hur stor skillnad det har blivit på hela mitt ansikte. Alltså jag tycker att ögonbryn gör så mycket. Alltså det är helt stört. Och sen har jag också klickat hem min favoritconcealer från NARS. Som är fantastisk att ha under ögonen. För den gör inte, det blir inte torrt. Och vad som är bra med det är att det inte blir såna små rynkor under ögonen. Vilket kan framhävas under dagens gång. Men så blir det inte med NARS. Och den är täckande. Vilket jag tycker om. Jag gillar att det ska vara full coverage. Speciellt när det kommer till concealers och
foundations. Så det är mina favorites. Vill du shoppa på Lyko, då vet ni ju koden. Alexandra15 är det som gäller. 15% rabatt, giltig i en vecka från och med nu. Så det är bara passa på ifall det är så att ni vill förnya er lite. Men alltså verkligen, retinolen och snigelslem. Där har vi grejer, där har vi grejer. Tips från coachen. Välkomna tillbaka till nutid. Som ni såg så var ju det där inspelat för typ 2 veckor sedan eller någonting sånt. Men hudvårdsrutinen är ju densamma. Och jag har precis satt på det här retinolserumet som jag älskar. Och ni ser ju, jag är inte röd i ansiktet. Alltså inte alls, jag reagerar inte alls på det serumet. Och det är så himla skönt. Och det är kväll nu. Och jag ska ju berätta om det här konferensjobbet ni såg nyss. Det var alltså en välgörenhetsgala för de drabbade av kriget som pågår just nu. Och det kändes väldigt fint och ärofyllt att få vara delaktig i en sån fin sak. Men som jag också sa tidigare i vloggen så hade jag ju väldigt lite tid att förbereda mig. Så även om jag är nöjd med hur det gick så stakade jag mig lite för att jag hade inte förberett mig. Men ändå, alltså jag måste säga det, trots det så känner jag ändå att det gick bra. Alltså jag ska inte vara så hård mot mig själv. Alltså hade jag haft jättelång tid på mig så hade det nog gått ännu bättre. Och hade jag fått ännu mer manus, sjukt nog, så hade det också gått ännu bättre. För att ju mer man står på scenen, desto varmare i kläderna blir man. Alltså jag kände att där i slutet, då var det liksom inga problem och det var flöt på och jag hade genuint kul. Så nästa sånt där jobb som jag får hoppas jag blir då ännu mer omfattande. För då tror jag verkligen att jag får time to do what I'm supposed to do. Alltså förstår ni vad jag menar? Att jag verkligen gör det som jag är där för att göra. Vilket är värma upp publiken, att hålla igång och så vidare och så vidare. Men alltså på tal om det här med jobb och vad konferenser så har det faktiskt hänt en hel del just på jobbfronten. För att jag har en hel del spännande projekt nu som är framför mig i sommar och i höst. Och det känns väldigt, väldigt roligt. Och jag vet inte om det handlar om Law of Attraction eller vad det är, men nu känns det som att det händer lite grejer. Och jag har också ett mer öppet sinne för att tacka ja till saker och ting. För jag tror faktiskt att det har varit mitt största problem, att jag har tackat nej till så himla mycket. Och när man gör det, då är det klart som fan att det inte kommer massa nya erbjudanden. För jag säger ju nej till allt. Folk tror väl att jag inte vill. Men nu har det äntligen ändrats. Och det ska bli himla roligt att berätta för er vad det är som ligger i pipen. Men det känns skittråkigt att avsluta vloggen nu. Men alltså jag är så trött. Alltså jag har så mycket jobb nu. Jag ska verkligen inte klaga. Men man blir ju väldigt trött av att jobba. Så jag vill bara säga tusen tack för att ni har tittat. Ge inte upp era drömmar, mål och sådär. Och så hörs vi snart igen. Tack för att ni tittade. Puss och kram.